barn. Det är jag, den röda pandan Pumpkins. Bredvid mig är en massa ankor i olika färger. Nej, vart tar de vägen? Tokiga ankorna. Hur ska jag nu locka tillbaks dem? Quack, quack. Hej Pumpkins, jag är den blå ankan. Vi kan locka hit mina syskon med mat. Quack, quack. Okej, vad smart. Då ska vi hämta lite mat, så ska vi se om ni kan hjälpa mig att se vilken anka som kommer tillbaka. Då kör vi. Här har jag lila vindruvor. Vilken anka tror du vill ha den här maten? Ja, det var den lila ankan. Då så tar vi nästa mat och kollar vilken anka som kommer nu. Här har vi en smaskig gul banan. Vilken färg tror ni ankan har som vill äta den gula bananen? Ja, en gul anka. Quack, quack. Då tar vi nästa mat. Quack, quack. Här har jag en rosa glass. Vilken färg tror ni ankan har som vill ha den här glassen? Kan ni gissa? Ja, den rosa ankan. Då ska vi ta fram ännu mer mat. Vad spännande. Vem tror ni vill ha en orange morot? Vilken färg tror ni den ankan har? Ja, en orange anka. Så bra. Då tar vi nästa mat. För att se om vi kan få fram den sista ankan. Här har vi gröna vindruvor. Vilken färg tror ni ankan har som vill äta dem här? Ja, den är grön. Nu har vi hittat alla ankorna. Bra jobb. Nu tycker jag vi tittar på dem en gång till tillsammans. Så här är ju alla ankorna som vi har hittat. En orange anka. En lila anka. En grön anka. En blå anka. En rosa anka. Och en gul anka. Så nu får de fortsätta bada i poolen. Så får vi leka tillsammans en annan gång. Hej då! Hej alla barn! Det är jag, den röda pandan Pumpkins. Idag ska vi göra massa smaskiga glassar och kakor. Tokigt va? Ja, kolla vad mycket roliga saker du hade här Pumpkins. Det fanns ju massa olika glassar man kan göra och kakor och sånt där. Ska vi se hur det ser ut på baksidan då? Oj då, det var visst upp och ner. Men så här ser det ut, så allt det här finns i paketet. Ska vi sätta igång och göra massa glass och kakor? Ja, det gör vi. Häng med! Wow, allt det här fanns i. Ja, vad mycket saker det var. Så här har vi en broschyr som man kan kolla på. Så man kan se vad man kan göra för olika glassar. Spännande! Verkligen! Och här kan man göra en bägare. Och man kan ha körsbärssmak, citronsmak, apelsinsmak och björnbärssmak. Och den ska vi göra sen. Och på andra sidan
så kan man se hur man kan göra massa olika sorters kakor. Smaskigt det ser ut. Jag vill göra alla. Vi får se vilka vi gör, Puckins. Då ska vi se på allting som var med här då. Här hade vi massa glassar. Hooray! Det ser jätterolig ut. Och den var orange och gul. Ska vi sätta ihop den med någon annan glasspinne? Ja! En blå och grön. Sådär. Den vart ju jättefin. Då ska vi se om vi hittar den. Där fanns den. Så då har vi gjort den här glassen. Och den ser jättesmaskig ut. Men nu vill jag göra en kaka. Okej. Vilken ska vi börja med? Och ska vi ta den som är vit här högst uppe? Ja, det ska vi göra. Och då kan man se hur man ska göra här. Vad vill du ha för något på den vita kakan då, Puckins? Jag vill ha de mörkbruna. Okej. Så då ska vi ta de här två mörkbruna kakorna. Så ska vi sätta ihop den med den vita. Oj, den såg jättegod ut. Tycker inte ni också den ser god ut? Och den fanns inte riktigt med på bilden, fast man kan ju göra hur man vill. Så den vart ju superbra. Ja, det blev den. Nu vill jag göra en glassbägare. Okej, då ska vi ta den här lilla lådan. Och här ser man att man kan göra körsbärssmak, apelsinsmak, björnbärssmak och citronsmak. Och den är ju tom, så vi måste lägga ner lite glass. Och här har vi gul som citron, röd som körsbär. Och vilken färg ska vi ta då? Och här har vi blå som björnbär och orange som apelsin. Vilken ska vi ta då, Puckins? Jag vill ha den röda körsbärsglassen. Okej. Så då har vi gjort en körsbärsglassbägare. Wow, den ser jättesmaskig ut. Ja, men det gjorde den. Ska vi göra någon mer pinnglass? Ja, och ni vill ju ha en lila och röd. Okej. Och vad ska vi ha att sätta ihop den här glassen med då? En likadan. Okej. Då ska vi se om vi hittar en till lila och röd glass. Jag älskar isglass. Gör ni också det? Så där. Ska vi se om vi hittar den här glassen? Ja, där. Så den här glassen har vi gjort. Den ser jättegod ut. Nu vill jag göra en till kaka. Okej. Och vad ska vi göra för kakan nu då? Ska vi ta den här ljusbruna? Ja! Och de där, de blir jättebra med massa godisar på. Då tar vi den här. Så då ska vi bara sätta ihop den här. Så. Oj, den såg jättesmaskig ut. Jag vill äta upp den direkt. Då ska vi se om vi hittar den på bilden då. Nej, inte riktigt. Men den vart ju också superfin. Och vad ska vi göra nu då? Nu vill jag göra en till glassbägare. Okej. Ska vi ta den här? Och den är ju tom, så vi måste lägga ner en färg. Och vad vill du ha för färg då? Blå. En björnbärsglass. Då ska vi ta den blå glassen. Så då har vi gjort en blå glass som smakar björnbär. Wow! Jag älskar björnbär. Den ser jättegod ut. Okej. Ska vi göra den sista pinnglassen? Ja! Och då hade vi bara de här två kvar. Och den är ju precis likadan som den första. Ja, men den är supergod så det gör inget. Och så har vi sista kakan att fixa då. Och då har vi den här rosa. Som vi ska sätta ihop med de här två kakorna med chokladpricka på. Oj, det ser jättesmaskigt ut. Jag älskar såna där stora goda kakor. Jag också. Vad smaskigt det blev. Så nu har ju vi gjort klart alla grejer här. Ja.
De ser ju jättegoda ut allihopa. Vilken tycker ni ser godast ut? Det tycker jag också. Ja, det var ju väldigt mycket olika kakor och glassar man kunde göra. Så då har vi gjort klart allting här av Puckins. Ja. Så får vi leka tillsammans en annan gång. Hej då!